in trances, going off to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time? Nu ska vi hem till en modeprofil och entreprenör. Hon jobbar bland annat som stylist, hon driver flera bolag och har sitt eget produktionsbolag. Häng med upp till Hanna MV. När jag inte vet om det är rätt dörr. Jag testar nu. Kan man ställa så här? Hallå? Jag håller inte på att hitta rätt. Men det här var väl inte så här? Det är live. Men jag ringde Rami och bara, det här är väl en liksom någonting, nej. Nej, allt är live. Du skämtar? Nej. Nej, men nu skämtar ni. De gjorde också så. Men är han skön? Han bara, hon kommer komma in, det kommer bli myggad. Det här är ett prank, va? Nej, det är inget prank. Det är så här. På riktigt? Ja, men nu kommer det bli mycket. Okej. Ja. Så, hej. Välkommen. Stabilt. Hej, välkommen till mig. Ja. Jaha, okej. Ja. Nu är vi äntligen här. Vi har hållit på med det här ett tag. Alltså, vad vi har försökt få till det här. Visst. Jag var nära att ställa in idag. Var du? Det är så mycket. Men så var jag så, nej, jag vill inte. Men du, vad fint du var. Men tack. Alltså så mysig, varm känsla. Bra. Och det här valvet. Visst är det fint? Men var allting så här när ni flyttade in eller? Nej, det var det icke. Men valvet var där. Ja. För det återspeglar ju den här portaltrappan här. Så det är ju det i varje sådär. Så det är ju fint. Men det här var ingenting. Här var hall. Oj. Så vadå, det var bara en stor hall? Det var bara en stor hall. Och så var liksom öppningen till badrummet här. Och så var det... Ja, men precis, så vi har ju öppnat där istället så man kommer in, och så har vi gjort köket här. Och så hade de det som sovrum. När man inte har barn, då har man ju lyxen att ha en matsal. Ja, exakt. Det är ju så lyxigt. Älskar ju det. Ja. Så, Och sen har du ganska mycket färg också. Ja. Det kändes också off-brand på något Gjorde sätt. det? Jag vet inte varför. Men det känns så himla hemtrevligt och väldigt fint. Ja, men vad glad Och jag att du blir. har liksom taket målat. Ja, jo men exakt. Nej, men jag gillar färg. Ja. I sin liksom, där på det här sättet. Ja. I sin balans. Det får inte kännas liksom hysteriskt. Men jag tycker att det inte gör det här. Jag tycker att det liksom, Hur länge har ni bott här? i 3-4 år. Ja. Vi bodde i Borås innan. Just det. Men vadå, när flyttade du till Stockholm? 4 år sedan nu, tror jag. Är det så kort tid sedan? Men innan dess, det är det här alla tror att jag har bott här i 10 år. Men innan dess hade typ. jag liksom övernattningslägenhet. Jag var ju här hela tiden. Men jag och min kille, blivande man, har ju bott här i 4 år. Och han är Hela också tiden. från Borås? Han är också från Borås. Yes. Vilken grej. Hur länge har ni varit tillsammans? 16 år. 16? Hur gammal är du? 33. Men shit, det är länge det är alltså. jättelänge. Ni var ju barn. Ja, det var verkligen. Jag var 17. Oj, när blir bröllopet? Om 5 månader. Du ska också gifta dig? Ja, men det har vi inte bestämt när. Nej, vad skönt. Alltså njut. Vänta med att 5 bestämma. månader. Ja. Vad är det för månad då? Det är 1 mars. Ja. Oj, så vårigt. Ja, förhoppningsvis. Ska det vara i Sverige eller Nej, utomlands? det ska vara i Frankrike. Har du planerat länge? Nej, alltså jag tror att det är det här. Jag tror att jag kommer slå hål på många sådana, vad man tror. Nej, vi har inte planerat så länge. Och vi ligger efter. Alla våra vänner, toastmasters, alla är så, hallå? Vi skickade ut inbjudan. Den blev sen i sig för att jag gjorde en jätteavancerad inbjudan. Så vi skickade alltså ut den för några veckor sedan. 6 månader innan ett utlandsbröllop. Och sen så, vi har ju liksom vår plats, alltså vi har ju bokat vårt ställe. Och det är lite så jag och Jimmy funkar tror jag ihop. Att vi jobbar skithårt liksom för sådana stora puckar, men sen när det är väl släppt, då är vi så, nu har vi det. Ja. Det blir bra. Det behöver inte göra något. Nej. Men till saken är också, vi vill ju ha ett soft, avslappnat bröllop. Det ska inte vara så här schema, alltså om någonting går lite så, det blir bra. Det löser sig. Men jag tänker mig jättemycket, du ska liksom ha dina klänningar och det är superviktigt. Ja, nej, den har inte börjat sen. Nej, och jag tänker att allt måste vara så fint också. Ja, är det ett Instagram-bröllop? Nej, alltså det beror på hur man ser det. Men min mardröm är att hela vårt bröllop skulle bli liksom en produktion. Ja. Och för att det ska bli ett sånt där Instagram-bröllop som jag tror att du refererar till, alltså den viben, alltså jag som jobbar med produktion, jag vet vad det där kräver. Jag vill inte vara borta från, det är ett mega-event och det vill jag inte ha. Nej. Sen så, jag är ju väldigt mycket för liksom, alltså icke-stageat. Så jag vill ju bara att, liksom, om man tänker på bilder och så, det ska bara vara flugor på väggen till fotografer. Fotografer. Ja, inte fotografer. Kan
inte du visa oss runt lite? Jo. Här har vi då matsal. Exakt, här har vi då matsalen. Eller förvaringsrummet tyvärr. Ja, inte idag dock. Nej. Nej men det här är ju skitmysigt när man har över vänner och allting. Men vad ofta man har det när man jobbar. Har du inte det? Nej tyvärr. Alltså egentligen har vi det. För jobbet. Ja, men jag är ju en vän, alltså jag är så som älskar att samla alla. Alltså jag gör alltid det så under jul, advent, så det gör jag fortfarande. Ja. Men jag menar jag kommer från ett liv där jag hade mina vänner hemma jämt. Alltså vi var liksom som en fritidsgård. Folk bara kom och gick. Kommer ni flytta tillbaka någon gång? Nej. Jag tror inte det. Tror du inte? Nej, I'm sorry. Nej, det roliga var när Jimmy var ganska svåruppflyttad. Han var så men så här, trygg i Borås, han hade sitt gäng där, du vet så. Och jag hade ju tålamod med det och med mig själv, men för jag var inte heller helt säker. Och sen när vi väl flyttade upp här så sa vi till alla våra nära, så, men ge oss 4 år, sen kommer vi komma hem. Så vi band räntan i 4 år. För så säkra var vi. Att vi skulle... Kul. Det var väl jättebra eller? Jo, fast hade vi vetat att det skulle vara länge. Det var Jimmy som frågade mig, han bara, hur länge ska vi bo då? Ja, då var jag så 4 år. Han bara, då binder vi räntan på 4 år. Men vad har du förberett här? Men alltså, jag kände mig lite pressad för att jag har ju gått in i det här kaffet som ni drack hos Rami. Man ska ju inte blanda det här. Nu blir Hanna MV jättearg när hon ser det här. Men då undrar, man får inte blanda. Nej, men vår kompis, kära Hanna MV, tycker ju att man ska ha mjölk och sen ska man ha kaffet i. Så ska man bara låta det vara, så ska man dricka. Liksom men då när man stoppar in ett sugrör, då dricker man bara mjölken. Klart man ska blanda en iskaffe. Ja, det är klart. Hanna MV. Så jag har känt att jag måste verkligen leva upp nu till. Ja, så då har jag lite specialitet jag ska göra till er. Så den är lite jord. Men har du ätit stekta gifflar? Nej, inte gifflar. Sjukt. Men då... För att jag har bara gamla kanelbullar som man har hackat upp. Det är lite same. Nej, det är inte samma sak. Nej, det här är något annat. Vadå, för att gifflarna är så det är för mycket eller någonting i så det blir bara så moist. Alltså jag har gjort kaffe ganska mycket till min personlighet tyvärr. Har du? Ja, det är så pinsamt. Varför? Ja men det är så jävla, vad fan. Jag vill gärna ha mjölk. Havremjölk har jag förberett. Det blir jättebra. Nej men jag är sån som kan vakna och liksom verkligen bli uppfylld av att få gå och köpa en take-away-kaffe. Men det är trevligt. Jag är också en riktig sån. Ja. Vad har du här på hyllan då? Här är massa små fina saker. Ja men exakt. Men i och med... Ja men det är det. Men så här, i och med att det här köket ligger i mitten av hela lägenheten. Så kände vi att det här får inte bli ett kökskök. Det är därför det ser ut som det gör. Så det är ju så, den connectar ju de här 2 rummen. För mig är det viktigast att ett hem känns så här personligt. När man kommer hem så ska man säga, men du bor här eller ni bor här. Inte så här uppslag i en inredningstidning. Nej. Så jag älskar att samla på saker lite från överallt. Jag älskar att samla på tändsticksaskar från olika ställen som jag gillar. Det är faktiskt trevligt. Jättekul. Ja men dalahästen, absolut. Ja, alltså något fint ljus. Ja men något fint ljus. Där har du någon gammal meny eller någonting? Ja exakt, eller? Det är från ett event som vi gjorde för Loabel. Just det, och du är delägare då? Precis, och min kille är grundare och drivande. Är det din kille som har grundat det? Och sen är det jag och Rami som driver det med honom. Så att yes, det stämmer. Det är de här superfina örhängena som säkert folk känner igen. Mycket. Du har dem va? Ja, jag har dem. De är så fina. Men du har ju väldigt många olika bolag som du är med i. Jag tänker, ska vi sätta Ja men ska vi göra det så vi liksom reder ut det hela. Men ska du göra det här nu eller sen? Vi gör det sen va? Sen? När då? Jag tänker, eller vill du att jag ska göra det nu? Du är jättetaggad. Jag kan ju då ta igenom det här avancerade receptet. Det viktigaste är, vet ni det hade vi en diskussion på jobbet. Vad steker du i hemma? Smör. Sånt här? Ja. Det är gott steker de i hemma. Nej men det eller kan man jobbet. inte. Men vad är det? Nej, det är riktigt eller obehagligt. Låter jag helt... Men det är ännu mer obehagligt med folk som har i flytande form. Ja, eller som har på sin macka. Min pappa till exempel, han har lätta. Men, alltså inte Bregott utan lätta. Nej men det går det inte. Det är så äckligt. Men du, medan du lagar, då tar jag med en liten titt. Åh nej. Åh nej. Åh nej. Nej, åh nej. Och när jag har fasat inför det här. Man kan ju tro att jag liksom, bara Jimmy bor här när man kollar på den jävla innehållet. Alltså det är riktigt ungkarlskyl. Ja, nej men det tycker jag väl ändå inte. Det är ju verkligen saker. Men det är mycket alkohol här i kylen. Ja. Någon liten gammal Nocco där bak. Ja. Och sen är det lite smör, lite grädde, lite sallad. Ett par eye patches. Ja. Har vi ändå här. Ja. Och en liten roll. Så ångesten i min hals.
Kommer du liksom vilja klippa bort det här nu? Nej, det är okej. Men alltså, man kan ju tro att det är, bor någon så deppig skilsmässoman när man kollar in det. Det är ju inte okej. Men ni lagar mycket mat? Ja, men vi är ju oekonomiska matlagare. Så vi köper till varje gång vi ska äta. Vi köper inte för en vecka. Därav ser det ut så här. Okej, så då skär man men nu ligger ju då den där skärbrädan ligger i diskmaskinen. Så du skär lite här på bara. Jag hoppas det är en bra sten som tål det. Det är det, och den är ren framförallt. Och sen så bara tar man då mycket, så här. Mycket smör. Och, det tror jag tror, har någon lagat något till oss tidigare? Jag tror inte det, va? Nej. Du ser. Nej, du ser. Alltså jag tror ingen har satt på en stekpanna förut. Du ser. Men vadå, okej, ni kommer bo kvar i Stockholm. Ja, kommer ni flytta till hus? Vår dröm är att köpa sommarhus någon gång när vi kan. Så jag tror att vi kommer fortsätta att bo i lägenhet. Fan, jag gillar lägenhet. Fast jag älskar hus också. Men jag tänker man kan inte ha både ett. Men du känns ju verkligen som att du hade kunnat haft något trevligt hus och hålla på och fixa alltså, dröm. Det är allt jag vill. Men är du lika intresserad av hem som du är av mode? Inte lika skulle jag inte säga. Alltså jag är inte lika kunnig. Jag är inte lika... Men jag är ju jätteintresserad, det är absolut. Men du gillar liksom färg och form? Ja, det gör jag. Men det måste vara balanserat, det får inte vara alls för mycket. Och det är så intressant att se också. Jag har alltid haft så här en grundestetik när det kommer till hem. Men den ändras ju lite hela tiden ju äldre man blir tycker jag. Så det blir kul att göra nästa hem. Jag kommer ha med mycket av det som finns här. Men har du någon gång varit en väldigt så beige, vit? Aldrig? Nej. Utan allt är personligt? Ja. Men sen kan jag tycka att liksom så det cleanare hållet, alltså det mer så skandinaviskt typiska är väldigt fint. Men att man bara så jobbar med färgaccenter i så fall. Det hade jag kunnat tänka mig till nästa hem. Att det kanske var lite mindre färg. Jag kommer inte ha ett blått tak igen. Nej. Jag har inte ångrat det, men jag är liksom lite... Oj, håller vi på att bränna det här? Oj. Svåra. Nu är det svårt här. Har vi stek? Nu får vi vända. Alltså nu får du vända här och hålla på. Men du förstår inte hur gott det är. Nej, men jag har inte ångrat det blåa taket, men jag hade nog... Det har gjort sitt. Alltså så. Kul, men... Jag tycker det är jävligt coolt, men jag kan tänka mig att man tröttnar lite, eller? Alltså jag har inte gjort det, men det är mer bara så... Jag kommer inte göra det till nästa helg. Nej. Men skulle ni vilja ha barn i framtiden? Ja, jättegärna. Men inte nu. Nej. Men åldern är ju vad den är, va? Så... Känner du dig stressad? Lite, fast ändå inte. Så jag försöker ha någon så greppa tag i någon så inre känsla av att det kommer gå bra när det känns som att... Alltså sen så tror jag så här, eller många vänner säger till mig, du kan inte vänta tills du 100% vill. För det kommer aldrig komma. Nej. Så om man 100% vet att man vill ha barn, då får man också bara säga, men nu är tiden inne. Men det är ju så svårt för att man har ju jobb också där man reser mycket, det gör ju du och... Man far och flänger och det är som att man aldrig ens har tid. Nej, eller vill jag liksom. Eller jag vill ha barn, men vill jag just nu? Alltså vill jag byta ut? Exakt. Men alltså jag är ju närmare och närmare att jag vill ha det. Ja. Alltså alla mina bästisar och vänner har ju barn. Alltså jag är ju väldigt, I love kids. Här är en goding. Ja. Men är det de här som bor kvar i Borås? Ja, exakt. Så det var ju faktiskt en anledning till att jag bara, nej men nu räcker det, nu flyttar jag. För alla de skaffade liksom 2 barn var på typ 2 år. Nej, det går ju inte. Men på kanske 4 år. Jag är också från en mindre stad. Var är du ifrån? Örnsköldsvik. Oj, nu har jag bränt det här. Nej. Jag känner det är så mörkt så jag ser... Oj. Ska du inte... Nej, för det blir så fult. Va? Det blir fult. Tänd inte. Just det, vänta. Nej, det här blir inget bra. Mina vänner kommer mobba mig så mycket för att jag inte klarade av det här. Jag är liksom, vi har ett stort bråk. Vem kommer vara på dig? Ja, men Nadja och Julian säkert. Vi har ett stort bråk av att de säger att jag inte kan laga mat. Nej, men det kan jag. Men det kan jag, hörde du? Men det kan jag. Ja, men det kan jag. Men jag måste liksom se vad jag gör. Fan lättare än så. Ja, men det är lugnt. Värre saker har skett. Vi tar bort den. Ja. Vem har dött av lite brända bullar? Exakt det folk gör. Nej, gör de. Men alltså... Va? Men sepsis eller något? Nej, men nej. De rubrikerna. Ja. Nej, men jag menar av bränt. Nej, folk får det på Carmen. Jag fick det hemma hos Anna. Kom nu. Vad trevligt. Nej, men oj, vad trevligt. Har du varit och shoppat bär till mig? Plockat, min vän. Oj, det här ser... Vänta lite. Alltså, fy fan. Det här är för att jag skulle flyttat fram det här. Jag har inte hunnit förbereda mig. We can do better. We could be chasing dreams. We know what's right and we know how. Okej, berätta nu då. Man äter det här bara med handen, eller? Det är jättegott att äta vaniljglass till. Ja. Men det hann jag inte köpa.
Så vi börjar så här nu. Så nu äter vi med bär. Ja, nej, det är inte meningen. Nej, det är inte med bär. Så om du börjar med bullen, ta en icke-brännare nu då. Men vet du, jag kan tänka mig hur gott det är med glass till. Det är jättegott, fast det behövs typ inte för det också. Skoja. Det är liksom så sött ändå. Ja. Oj, vad gott med vaniljglass till. Jag kan bara tänka. Det här är en reaktion. Du tyckte inte det var så gott? Jo, vad gott. Nej. Det är helt lågmält. Vad skämtar du med mig? Du har ju inte testat det här innan. Då brukar folk vara så här. Är det att de är brända? Vad är felet? Låt mig själv avgöra om jag... Nej men snälla. Ett glas mjölk. Alltså vet jag äter ju det här på kontoret. Ett glas mjölk. Jo men de är ju goda. Det är jättegott. Ja. Alltså jag längtar tills Nadja. Ja. Rami och Julian ska kolla på det här. Hur lärde ni alla känna varandra? Så jag och Rami go way back. Vi är nog på vårt 12:e år eller någonting. Det var ju i branschen absolut. Vi var ju liksom bebisar när vi började. Och han fotade ju. Började du också blogga eller Nej. Nej. Eller jo, absolut. Jag har bloggat sedan urminnes tider. Alltså jag har hållit på sedan Instagram startade. Innan det, ni vet allt vad det var. Blogg och hej och hå. Men jag har jobbat som stylist sedan jag var 18. Så det var så jag och Rami lärde känna varandra. Främst, ja. Eller nej, nu ljuger jag. Vi började absolut känna varandra för att han frågade om han fick fota streetstyle på mig. Just det. Så det var så, första kontakten. Ja. Och sen så... Då var du modetjej? Liksom. Då var jag modetjej, som jag är nu. Viktigt. Ganska snabbt så kände jag, men det där är my guy. Alltså jag... Kärlek vid första ögonkastet. Nej men jag jobbade som stylist, han som fotograf ju. Så vi liksom hackade i varandra på massa olika sätt under väldigt många år. Jag tog in honom på massa projekt, han på mig. Och sen så mer och mer började vi bli bokade som en duo. Och både jag och Rami, jag tror att vi möts i massa olika grejer. Både på personligt plan men jobbmässigt också. Och det kände vi nog av ganska snabbt. Och sen startade vi ju Hanna Productions då för 4 år sedan. Men 4 år sedan, då bodde du alltså inte här? Nej, jag hade precis flyttat upp. Så det var liksom också grejen att vi var så här, men varför gör vi inte bara vårt egna produktionsbolag? För att eftersom att vi började bokas ihop och sen så älskade vi också att få gå in i liksom hela processer och inte bara vara stylist och fotograf och sen hoppa ur. Och det var egentligen därför vi var så här, men vi måste göra det här under eget liksom grepp. Så vi liksom höll på med det länge och sen, eller inte jättelänge, men vi hade tanken länge och sen startade vi. Men pluggade du stylist på gymnasiet då? Nej, jag kom inte in. Vad bra då, det är väl något bud eller någonting. Ska vi se här. Tyckte det var kul? Nej men alltså min bästis Nadja har skickat mat. Va? Nu framstår det som ännu mer att jag inte kan laga min egna mat. Men vad menar du? Alltså, du har Nej bara men vi fått gör mat. så. Nej men när vi har det liksom tufft. Det är liksom mycket nu. Då budar vi mat till varandra. Hon har gjort det till mig. Ja. Men alltså det är matlådor typ? Ja, hon har gjort en gryta som jag och Jimmy ska under helgen. Va? Ja. Men så jobbar vi. Det är helt otroligt. Budar en gryta till varandra. Ja. Det är next level. Ja, det är det. Det är liksom inte Foodora här. Nej, utan... nej men vi båda är ju bud... vad kallas det? Bud... narkoman. Ja, precis. Då är vi det. Vart var vi? Ja, vi var där då i att om du pluggade... Nej, det gjorde jag inte. Jag kom inte in på... Det fanns en sådan linje. Kom inte in på den för det var första året. Och jag hade liksom okej betyg. Så då gjorde jag så, något brett tänkte jag. Tog samhällsekonomi, försökte liksom överleva de åren. Vad kul det var. Det är ju inte... Nej men för en kreativ ADHD-själ. Alltså, jag gick också 1 år. Ja okej, jag gick 3. Ja, men jag bytte ju sen på frisör. För jag kom inte in på frisör. Så vad gjorde du då efter? Du visste att du ville bli? Ja, men jag visste vad jag ville bli. Jag har jobbat skitlänge. Du vet, jag har haft så sommarjobb, helgjobb. Alltså jag har varit liksom jobbsnurran länge. Jag har alltid dragits till det, gillat det. Mina föräldrar har jobbat mycket. Jag vet inte om det kommer från därifrån, men så. Jag visste liksom att jag vill åt det här hållet. Så jag jobbade i butiker, fick styla skyltfönster, liksom smög sig på lite. Åt stylinghållet. Så då tjatade jag mig till ett jobb på Nelly som stylist och jag började där och fick testa på att göra mycket olika kampanjer, bygga liksom hela identiteten, CD dem och hela den rollen. Och Nelly då var något helt annat än vad det är nu. Nu är ju Nelly liksom egen produktion mesta, men då jobbade de med jättebra brands med hög modegrad, så det var skitkul och jättebra skola. Sen efter 3 år så sökte jag ett jobb på Gina som ansvarig huvudstylist för kampanjerna. Och det var på den tiden Gina gjorde de här, du vet, busshållplats, tv-reklam. Och det var också en otrolig skola. Alltså vi gjorde jättestora produktioner och jobbade med jättestora modeller. Och det var jätteroliga år. Så du är verkligen bara självlärd? Ja, det är jag. Du har liksom ingen sån utbildning? Nej, och jag tror inte på stylistutbildning. Alltså jag gör icke det.
Nej, det är väl bara någonting man har i sig. Ja, det är ju en kreativ nerv som du ska ha. Sen tror jag man kan absolut lära sig mycket. Men man måste nog ha grunden och vara född med den annars. Liksom. Ja, men det är med många sådana yrken ju. Ja. Alltså allt, frisör eller makeupartister, du kan ju lära dig en bit. Men sen kan du ju inte bli proffs om du inte själv har det. Liksom. Precis. Och sen har du bara fortsatt på det här spåret? Ja, men sen har jag alltid hållit igång frilansdelen vid sidan om och mina sociala medier. Ja. Jag menar, sen när jag började med sociala medier och hela den biten, det var liksom inte accepterat eller respekterat på det sättet som det är nu. Så jag fick ju länge höra att du måste bestämma dig. Ska du bli stylist? Ska du bli influencer? Vad ska du vara? Och jag kände någonstans hela tiden i mig att så här, jag ska hålla i båda benen för de kommer ge varandra någonting. Ja. Och kolla på mig nu. Look at you. Ja, det var lite skämtsamt, men men det är ju också sant. Tycker du att du har fått mycket jobb på grund av din Instagram? Men det tror jag absolut att jag har fått. Alltså det funkar ju som en portfolio som är liksom ut där. Och man kan bygga och liksom kurera vem är jag, vad jag är duktig på, hur är min värld. Liksom. Man kan få en väldigt tydlig bild av det. Men jag tror också att vi har bara kommit till en tid där det är ju det som funkar. Så nu är ju det ett plus istället. Och det kan jag typ så sitta och halvt skratta åt när det är så många gamla rävar i den här branschen som inte trodde på det. Ja. Men har du alltid varit intresserad av att det ska bli... För du jobbar ju ändå med mycket coola varumärken och du har ju en väldigt sån yta på Instagram också. Som är lite liksom svårare, alltså inte så kommersiell. Nej. Har det alltid varit viktigt för dig? Eller fanns det någonstans där du hade kunnat tänkt dig att bli kommersiell? Det här är intressant för jag tycker att jag är kommersiell fast med en hög modegrad. Det finns ju ett andra steg utöver, alltså åt svårighetshållet som är ganska långt ifrån mig. Men jag vet att många ser det så som du beskriver det. Jag tror att det går ihop lite med liksom stylistyrket och hela produktionshållet. Både jag och Rami kommer från en reklambakgrund. Så vi är liksom intresserade av vad är det som får någonting att sälja. Hur liksom får man en personlighet genom en bild. Hur får man värme, hur jobbar man med olika människor. Alltså vi har hela tiden det här tänket, vilket jag även har när jag gör mina samarbeten eller väljer kunder. Så här, ja, jag är ju kanske ett luddigt svar, men jag hade inte velat gå till ett mer kommersiellt håll än vad jag gör. Nej, för det är ju alltid, och det har vi ju sett flera gånger i det här programmet, alltid när man träffar någon som har de jobben så blir ju både jag och alla som tittar så här, men gud vad kul, den här personen var ju rolig och liksom vanlig. Ja, exakt. För att man har typ en bild av att ni är då väldigt svåra. Ja, exakt. Alltså för att det är det man ser. Men ofta är det ju inte alls så. Men du känner aldrig behovet av att så här, du måste komma fram mer på något sätt? Jag har mycket så nära vänner som kan säga till mig att så, det är så, för att jag är ju liksom lite så. Men jag bjuder på mig själv, jag är clownig, alltså jag har inga problem med det. Och det kan många vara så här, gud vad synd att den delen inte syns. Men samtidigt tror jag att eftersom att jag är så himla mycket i min liksom jobb, alltså jag har ju valt att inte vara så personlig på Instagram. Så jag är ändå okej med att de hålls isär. Sen gör jag ju ändå liksom sånt här, eller liksom, när jag väl bjuder in någon till mig, då är jag ju mig själv. Ja. Då är det jag tycker är det viktiga. Exakt. Och sen typ så här, jag kör Snapchat, där är jag med liksom... Du gör det gör det. Och där är jag ju helt värre än så. Alltså, där är jag helt filslös. Och så försöker man köra TikTok och så, alltså man blandar lite. Så att ja, ibland kan man absolut vara så här, fan vad folk måste tro att det bara liksom är så här. För det finns så mycket mer. Vart ser du dig om 5 år? Jobbar du kvar med samma? Alltså jag tror absolut att jag jobbar inom, jag tror att vi har ju såklart kvar Hanna Production, så jag jobbar liksom inom den sfären med produktion. Men både jag och Rami är nog väldigt mycket så här nyfikna och hur gör vi det här bättre, hur gör vi det mer effektivt. Jag menar både vi vill ha familj framöver, då kanske man måste tänka om konceptet kring det. Vi reser ju extremt mycket och det är ju en sån sak som vi båda älskar, jag får jättemycket energi av det. Men det har också sitt bäst före-datum. Jag har rest så här mycket i 10 år. Och det är klart att det börjar ta och det inte skulle funka med 2 barn. Alltså det fattar ju jag med. Och att det kanske också, man tycker det är väldigt kul i början och sen känner man, det är inte så jävla roligt att resa det är bara problemet är att nej, jag kommer inte dit. Nej, jag älskar det. Alltså, men känner du aldrig så här, fan jag vill bara vara hemma? Alltså, jag kan känna så en liten lätt känsla. Jag vill ju vara med Jimmy mer liksom. Men vi reser också mycket ihop. Men jo, absolut. Jag kan känna så här, vad skönt det är att vara hemma och bara ha lite rutin. Men sen är jag också så långt ifrån det rutinlunket. Så det liksom finns inte ens i min sfär. Förstår du att jag är så? Ja, det är bara another. Men då kanske du med barn får bara ta med barn på men jag kommer nog absolut vara en sån mamma som är så här, alltså om det funkar, man får ju se vad man får för barn såklart. Men det är min förhoppning. Inte ändra hela livet och så. Vad är det coolaste jobbet ni har gjort? Men för Hanna, vi fick ett uppdrag från Chanel. Det är ändå sjukt alltså. Jättekul.
Vadå, så ni stylade och fotade där? Nej, så det de skulle göra, de har släppt en ny väska, eller gjorde det. Vad är det för år? Ja, det är det här året, ja. 25. Chanel Bag 25 heter den, exakt. Så för skandinaviska delen så gjorde vi deras liksom marknadskampanj som sen gick i L. Och det var liksom ett uppdrag från Chanel. Det var jättekul. Alltså när den förfrågan damp ner, ni bara... Ja, nej, men när hon liksom flög hit för att ta ett möte med oss, då var det liksom... Det är ju jättestort. Alltså. Här har du också så mycket. Det här är då era... Exakt, så det här är ju då Louis Bell. Den här har jag börjat läsa. I min bokklubb så läser vi den här nu. Vad kul. Nej, den är så bra. Men du gillar att läsa böcker eller? Eller alltså, är det bara för fint? Nej, jag har läst liksom en bok det här året, det är Nadjas bok. Alltså där är vi. Men däremot, jag älskar att köpa alltså, den här typen av böcker som man kanske inte sitter hemma och läser men som man typ bläddrar i. Det gör jag. Så det gör jag från typ varje ställe och land jag är, så vill jag liksom ha olika minnen, om ni förstår hur jag menar. Så du köper någonting? Jag köper alltid någonting, exakt. Och i vissa böcker har jag också skrivit så här, den här tillhör den här resan. Vet inte, nej, det har jag såklart inte gjort här. Men typ den här boken köpte Rami till mig i New York. Och den tror jag faktiskt att han har skrivit en hälsning i. För då vill jag liksom, när jag blir gammal vill jag... Här, kolla! Från Rami till Hanna 2025, april, New York. Hur gulligt? Och det försöker jag liksom göra i de flesta böckerna, men jag har nog inte hunnit riktigt. För att du ska kunna sitta där på ålderns höst. Exakt, och bara kom ihåg när det var liksom. Ja, exakt. Jag älskar ju att samla på mig saker från världen. Den här är från Tokyo till exempel. Oj, vad trevligt. Och här är lite trevligt vin som ligger där och väntar. Ja, exakt, vin gillar man ju. Gillar du dyra inredningsdetaljer också? Ja, eller? Ja, som fan. Det. Alltså fy fan. Nej, det också. Ja, fy fan vad dyrt det är. Det är jag absolut. Sen gillar jag att liksom hitta source. Om du måste välja då? Kläder eller då köper du några dyra kläder? Ja, men det är ju kläder. Alltså, jag kan inte ljuga. Väskor, kläder, skor. Men alltså den här stolen till exempel, det här är ju min drömstol. Från Pierre Chaneret. Det här kommer våra barn kommer ärva den här. Så det är ju en sån grej som vad kostar en sån där stol? Nej. Är det mycket prislappsfrågor i den här? Nej. Men den kostar, gissa så kan jag säga om du är nära. 15 000. Då ska vi se. Då lämnar vi det osagt. Nej, det är liksom gånger. Så! Undrar, alltså är det upp mot 50? Den här stolen, 600 kronor. Alltså, ja, vad bra. Också liksom du har så... budget vs lyx. Men alltså vad hon skriver på lappen då? Fan vad gulligt. Nej men alltså... Ja, det är inget värdigare ris hemma. Ja, puss. Det säger också mer om Nadja än mig. Alltså det där riset går ju jättebra. Men och så har hon ju gjort det här. Ja. Varför har jag ingen som ger mig mat? Nej men såna här vänner är vi, det är jättemysigt. Det är liksom, vi ror om varandra. Elin, när ska du laga mat och spruta? Jag är liksom en pik alla dina vänner. Vad är det här? Som är knappt bäddat, va? Här är alla... Jag är besatt av 3 olika kategorier inom kläder. Det är väskor, det är jackor, det är klänningar och skor. Här är då alla jackor, eller inte alla, men en tredjedel kanske. Mycket jackor ja, här och lite väskor. Ja. Det är ju så här man får hålla på när man bor i Stockholm. Fan vad tröttsamt det är. Snälla. Tänk dig om du hade bott i Borås. Då hade jag haft ett slott. Då hade du haft ett slott, ja. Kojan. Men här då har du alla dina kläder. Ja, och det är ju också liksom... mina kläder förtjänar mer än så här, det måste jag säga. Det tycker jag med. Ja. Så, ja. Det ser liksom ett sånt här system ut? Eller är det inget system? There is no system här. Utan, men jag har lite system, absolut. Jag har så, det här är det jag använder mest. Sen har jag ju halva min garderob är ju på kontoret. Eftersom att vi använder allting i styling hela tiden. Så det här är liksom det jag privat använder mest. Och sen, system. Här är jeans och stickat. Och det här, nu ska vi se om jag ser rätt. Är det här, nej det här är inte från ert, eller? Från Bear? Ja, är det det? Inte just den, men den hänger här, ska vi se. För ni har ju någon sån. Exakt, ja. Så här är vår virkade topp som vi gjorde med Linda Dekla. För då har du då Bear tillsammans, det är ett annat varumärke. Precis, så Bear Stockholm är ju då ett varumärke som gör resort, underkläder och swim. Som jag driver. Nej, era nya som ni släppte nu. Klänningen. Nej, den är så fin. Och du vet att det kommer en kjol i en annan variant, men som påminner om den. Nej, men den är så fin. Ja, jag såg den på dig och bara... Ja, men vad glad jag blir. Tack. Nej, men Bear är otroligt kul att driva. Det är så kul att skapa saker som man själv vill ha. Efter liksom, Ni har produktionsbolaget. Exakt. Bear. Exakt. Och sen... Louis Bell. Ja, och det är du och din kille egentligen, eller? Ja, och Rami. Han är också en del av det. Har du något mer av dem? Har du något mer av dem? Alla varumärken? Nej, men det är dem jag har. Och sen så jobbar jag ju jättemycket med mina
SOS-media så att Precis, säga. precis. Tänker du att du ska starta något mer bolag? Alltså vi får väl se. Jag tycker nu får vi vattna där vi är. Eller vad fan säger man? Nej men alltså jag har ju absolut en dröm om ett eget varumärke. Men jag är också väldigt så... Ja. Såklart. Men jag är ju också ganska så realistisk med behövs det. I så fall måste det fylla en lucka som inte finns. Jag kan också tycka att det är kul att spara någon dröm. Det är rätt sexigt med så här en kvinna som är 40 som startar någonting. När man är så här okej. För just nu är all fokus på Bear, Loabelle och Hanna. Och du har ju också gjort lite collabs. Precis, det har jag gjort. Jag gjorde ju 3 jeans-kollektioner med Gina Soko. Ja, det minns jag. Det var mina favvisar. Men det var mångas favvisar. Och det är också egentligen, mycket lust kommer ifrån att jag saknade mycket bra passform och gör fortfarande en hel del. Och jag tror att mycket av det har att göra med att man idag inte, alltså man provar av på en 36 som är rak i kroppen. Precis. Och både Bear och det jag gjorde för Gina var ju avprovat på mig. Jag har liksom lite kurvor, jag är lång och jag tror att det är därför det går bra både för Bear men också för varför det jeansen gick så bra. Nu har ju folk liksom... Jag minns hur folk var besatt och ville så köpa dem av en. Ja, men det var ju för om man var lång eller kurvig då kunde man inte hitta en bra jeans typ. Alltså jag ser inte att jag var den första. Men medans nu har ju det kommit lite längre kan jag känna. Ja, men sen kom det ju den typen av byxor. Men exakt. Du var ju ändå först på sådana som man bara, de här är helt otroliga. Ja, och jag tror verkligen att det gör mycket med att inte prova av på samma provmodell som man är van vid överallt. Exakt. För det kan jag verkligen själv relatera till. Så det är utifrån det också det kommer en lust att skapa eget. Hur vet du vad du ska välja här när du kliver in? Nej, men alltså det är har du liksom, alltså till vardags då är du ganska så här klädd eller? Alltså jag är mycket så här klädd. Det är jag. Alltså på kontoret är det ofta så. Levi's vintage, en tröja. Men jag gillar också att klä upp mig, alltså absolut. Så det gör jag ju ibland. Men det är inte så planerat utan jag går på feeling det jag vill ha. Men jag har ju ändå en garderob där jag gillar allt. Om man får säga så. Så det är inte så att jag bara, förstår du? Då ska vi se. I matsalen här så har vi klänningarna. Nej men alltså tack gud för de här små. Men här är, alltså jag älskar ju klänningar. Jag kan inte beskriva min kärlek för det nog. Ska jag visa er några kul? Gärna. Men den här är ett inköp jag gjorde nyss. Jag köper mycket vintage. Ja, det gör det. Mycket vestiär. Ja, för att kunna ha råd med mitt beteende. Så, får man liksom, så det här är en och vet du vad du letar efter? Eller? Mycket noggrant. Du scrollar inte bara runt? Nej. Det är inte, nej. Jag vet exakt vad jag letar efter. Och så letar jag efter det tills jag hittar det. Det här var en klänning som jag älskade från YSL som jag ville ha redan när den kom. Men den fyndade jag på vestiär ett år efter. Det här är så sjukt. Så jag har aldrig gjort ett fynd i hela mitt liv. Nej. Och det här, min drömklänning. Det här är typ en av de få grejerna jag köpte. För jag kunde inte riskera att inte hitta den. Wow. Den här är från Miu Miu. Oj, den var liksom, helt nej men den är helt sjuk. Att den är öppen. Ja, på höften. Nej, den är så jävla fin. Sparar du sånt här hela livet? Nej, alltså det här kommer vara kvar? Nej, eller? för att kunna shoppa som jag vill så säljer jag mycket. Alltså, och jag hatar att ha grejer som bara hänger. Jag är inte så emotional attached som man tror. Nej. Jag har kanske några grejer, typ den här och sen en Old Celine-klänning som jag inte vet om den är här eller inte. Som jag aldrig skulle sälja. Nej. Men resten tänker jag så här. Nej, men nu har inte jag använt den här på ett tag. Jag säljer den. Vill jag ha den igen, då hittar jag den på nytt. Lite där är jag. Vad skönt att du känner så. Ja, det här är också en sån som jag aldrig kommer göra mig av med. Också från YSL. Wow. Alltså, oj, den är liksom så lång också. Hela vägen. Shit, vad fint. Så klänningar finns det här. Att låna. Hyra. Gärna. Vänta. Nu ska vi se här inne i mörkret. Väskorna då. Vad vill du se då? Ja, lite ditt och datt. Lite ditt och datt. När köpte du din första väska? När jag var 15 och hade sommarjobbat en hel sommar. Jag tog liksom hela pengen och köpte en Marc Jacobs väska. Nej. Som jag inte... Redan då? Ja, redan då. Den har du sålt? Nej, den är kvar. Cool. Nej, men den här älskar jag. Och köper du allt sånt här vintage också? Ja, det mesta. Alltså förlåt med väskor idag. Det är så, alltså så det ska inte kosta så där mycket. Köp inte nytt. Köp inte. Den här älskar jag. Älskar alltså det är också Gucci. så, de ligger verkligen så inkastade. Ja. Då ska vi se en liten Chanel här uppe. Men vi har inte råd att bo större. Vad ska jag göra? Du ska ha så många Chanel-väskor. Ja. Den var otrolig faktiskt. Ja, den är jättefin. Att den är så här blank. Den här, älskar. också så fin. Älskar. Den har Lovisa Vorge också. Jajamän. Och så en liten pumpa. Nej men jag älskar ju, så ni fattar ni, jag är ju inte beige va? Nej, oj det här är så fint. Vad har du här ute då? Här är skor. Så här. Det är ju alltså Sex and the City typ. Det är ju verkligen. Ja.
Det är skor och grejer överallt. Ja, och mycket är ju då på jobbet. Men en älskar ju skor. Alltså Ja, du gör ju det. Ja, jag älskar skor. Oj, det är så mycket fint här alltså. Chanel-skor. Ja. Chanel-skor. Det här är mina favoritpumps. Jättefint. Här har vi mycket kul. Är du intresserad av beauty? Alltså ja, man kan svara på det här på 2 olika sätt. Ja. Jag är intresserad. Så här, jag tror man tänker bara för att jag är duktig på kläder och hela den biten så är jag skitduktig på det här. Du vet mina bästa är så, alltså snälla du kan inte hålla in en hårtång. Du vet inte. Alltså, jag tänker ju inte så. Jag tycker att många som gillar mode och den biten håller inte på med beauty. Okej, nej. Men så jag har helt annan uppfattning om dig. Okej, men alla, jag tror att många tror att jag är så. Kanske. Ja, min dröm är ju att jag tänker ju att ni så här, det är så en lätt kräm och sen får håret absolut inte vara fixat. Ja, nej, men, alltså, för det är ju för att jag inte kan fixa mitt hår. Ja, du skulle vilja. Min dröm är att ha, alltså Evelyn som jobbar med mig, hon har ju alltid så helt perfekt alltså, tjoff på toppen. Funkar inte. Nej. Så jag är ju mer liksom... Okej, så du skulle ändå vilja, för jag tänker att det alltid känns så modemässigt att inte det ska vara svalt och svårt. Jag tror många, alltså det ska vara liksom en... Ja, alltså jag tycker att det är fint att vara väldigt så neutral, naturell. Ja. Det är så, naturell. Det gillar jag. Jag gillar inte liksom, jag vill inte fixa mitt ansikte. Jag vill ha liksom håret får gärna vara lite som det är. Ja. Men jag tycker fortfarande det är kul att ha bra produkter och jag skulle vilja kunna böja mina toppar. Det hade varit jättekul. Men är det din naturliga färg? Nu är det. Nej, jag har slutat med det. Jag gjorde det ett tag. Du ser jag har lite ljusare liksom. Ja. Men nej, jag orkar inte hålla på med det. Jag har inte tid. Nej. Men det är ju så fint också att du har så mörkt. Ja, men tack. Alltså, I love it. Ja, men jag är okej med det nu. Innan var jag så. Men parfymer är ett stort intresse. Jättestort. Är det här 3 likadana? Nej, det är olika dofter. Ja. Men Paco Rabannes doftserie är otrolig. Det är den. Men jag är ju en sån som gillar att binda alltså, resor och minnen till olika dofter. Jag är inte en everyday samma parfym. Så du har olika minnen till olika dofter? Exakt. Det här till exempel är min vintersemesterdoft som nästan är slut. Och den är väldigt olik från de andra. Det är bara vintersemester? Ja. Den var jättetrevlig. Den är liksom lite lättsam. Är det en Chanel? Och jag tror att det är det. Lättsam, exakt, liksom. För jag annars så stinker jag liksom en whisky när jag går runt. För jag gillar så här tunga, träiga, viskiga, rökiga. Men nu vill jag vara lite mer min feminin energi. Så därför så har jag nu börjat använda typ mer den här Giselle, den klassiska. Ja, det är väl den. Annars är det ju bara... Men här har vi också något lite lätt. Ja, det där är Jimmys. Okej. För den är ju ganska... lätt och så. Det är den. Delar ni på parfymer eller? Nej, men vi försöker nog hålla isär lite just för att det är nice att ha liksom sina egna dofter. Men absolut att vi kan, det var någon parfym, det var La Labo Central tror jag som han tog för mig. Alltså det var min doft. Så god. Den är god. Den är jättegod. Okej, men hur funkar det liksom när du går in här i badrummet då? Då tar du härifrån hudvården? Jag är ju en virvelvind, alltså det ska ju sägas. Jag har ju liksom inte så, jag gillar inte långa rutiner, jag orkar inte krångliga grejer. Alltså för att säga det så, när jag bodde i Borås då kom liksom min bästa vän, eller mina 2 bästa vänner Sofie och Tanna, så de kom hem till mig, skrev post-it-lappar på vad saker var. För jag hade så mycket bra produkter som jag inte fattade vad det var. För att du köpte massa grejer? Ja, jag får testa mycket jobb och allting. Och det är alltså, vad är serum, vad är en toner? Alltså jag blir så här, Alltså jag har lärt mig mycket för att jag också har jobbat mycket med liksom plåtningar och så. Men jag är fortfarande, när det kommer till mig själv, ganska simpel. Jag har inte tid. Nej. Alltså, men kör du då, typ här då ser jag ju, här är typ en hel serie av jag älskar Rudolf Kerr. Det är faktiskt få gånger jag fastnar för en serie. Men den har jag fastnat för ordentligt. Och då kör du hela den eller? Nej. Det hinner jag ju inte. Så att... Nej, inte det heller. Det gör jag inte. Men det jag gör, det jag försöker göra varje morgon, det är att jag tar den oljan som de också har vunnit pris för. Den är skitomtalad. Tillsammans med den här. Yes. Och liksom, nu är den lite blöt. Oj, Chanel. Ja. Fint kanske. Men typ plast eller? Ja, kanske. Den är väldigt skön och väldigt fin. Okej, så då gör du en liten massage. Jag ger mig själv lite massage. Går du på mycket behandlingar? Nej. Botox, fillers? Nej. Aldrig gjort något. Nej. Oj, det låter verkligen som att jag är så. Jag är absolut inte, alla får göra som de vill. men jag tycker att det är fint att bevara det lilla ansiktet som det är. Ja. Sen får vi se, man vet aldrig säga aldrig. Nej. Jag kanske gör något. Jag vet inte när du är 40. Nej. Och då har jag väl börjat för sent, eller vad alla säger. Alltså, folk måste sluta också, snälla. Nej, men den här älskar jag, den smörjer jag in mig med då. Vad har vi här då? Rich cream. Med stamceller från
växter tror jag att det är. Okej, men nu hoppade du från, du var på oljan här. Ja, men det är exakt, så jag gör det här på morgonen, sen på med den. Okej. Sen lite läpppenna, lite krämroll. Är du klar och sen går jag. Ja. Sen i och för sig den här, vad heter den? Det är samma nivå som Elin. Där ångrar du att du besökte mig. Jag bara så, men då är jag klar, då kan vi gå hem. Den här ibland, det ser du ju faktiskt, jag har ju använt den. Oj, vad är det här för kul mist? Jag har inte riktigt uppfattat hur jag ska använda den, men jag det är väl bara mist ja. Liksom. Refreshing, hydrating. Ja. Jag tar. Oj. Sen använder jag de här, det sa Heidi till mig. Heidi Garcia gör ju min hår och make. Alltid det jag ska göra. Hade jag haft råd hade jag haft henne varje dag här. Hon sa att den här är jättebra, så då testade jag den. Jag har ju mycket kaja överlag. Så den kör jag en gång i veckan. Den här har blivit lite bortglömd känner jag. För det här är faktiskt trevliga peeling pads. Jättebra. För jag tror att det hon ser på mig ofta är att jag inte är så bra på att ta bort mitt smink. Eller att du blir så här torr och flagig. Ja, exakt. Ja, och då vill hon att du ska precis. bort med lite döda hudceller. Exakt. Sen så får jag testa mycket trevligt. Oj, det här Prada Beauty-rengöringen gillar jag. Ja. Ska sägas. Jag gillar även den här. Är det den här du kör som rengöring nu? Ja, exakt. Nu gör jag det. Jag byter lite. Jag är inte jättekänslig mot att inte byta. Nej. Det här är en kräm som är helt sjuk. Testa lite om du... Oj, den här konsistensen du. Visst. Det här var trevligt. Ja, men det ska så... Jag vill bara mojsa ansiktet. Ja. Oj, den här var så trevlig. Men det här är så dyrt. Ja, den är faktiskt jättedyr. Den är faktiskt löjligt dyr. Så det kanske inte var ett kul tips ens. Vad bra. Men ja, och den här är tyvärr också dyr. Men jag har ett... Men inte lika tror jag. Ja, men den är ganska dyr. Men jag har ett jättebra tips. Nu är den slut. Men den här franska apotekkrämen, den heter typ... Blåvita. Ja, exakt. Den är toppen. In. Den är faktiskt otrolig. Och den har ju kommit till Sveriges apotek nu. Ja. Jag älskar ju så feta, oljiga produkter. Inget torrt. Alltså jag hatar puder. Alltså du hittar ingen puderprodukt här. Nej. Det är det värsta jag vet. Det här är också trevligt. Ja, den masken. Yes. Och så har du också lite, den här fick ju jag med mig när jag var hos Rami och exakt. Men den är nice. Har du testat den? Gillar den jättemycket. Ja. Vill verkligen testa den. Finns ju på tub eller någonting typ. Okej, men där är rutinen liksom. Alltså ja, jag är ledsen att göra dig besviken. Men det är väl den fattiga rutinen jag... Ja, men du har aldrig haft problem Heidi, hör jag. Nej. Det hör jag direkt. Alltså jag kör ju till och med tvål och vatten ibland. Så har jag inte sagt det. Men det är ju alla som haft turen och haft bra hy. De kan ju ha två grejer. Ja. Men du vet, har jag det? Nej. Det blossar. Ja, det är så. Det blossar. Ja. Men den här gillar jag väldigt mycket. Använder du den? Ja, det gör jag. Och hur använder du den? Jag sprayar den på mina vader och under fötterna. Jag har ju jätteproblem med alltså att det gör ont och kryper i vaderna. Har du också det? Samma här. Alltså, det är så jobbigt. Just vaderna. Nej, jag kan ju ligga på nätterna och slå mig. Alltså jag liksom sparkar och jag vill liksom bara massera mina vader hela tiden. Exakt. Och fram på mina ben. Exakt. Det är så skönt. Och då sprayar jag också. Exakt, och sen under foten också. Den är bra. Det här måste jag slå ett slag för. Alltså det här är ett torrschampo. Ja. Ceremonia, det är ju min vän Babbas märke. Vi ska hem till henne. Nej, vad kul! Fy fan vad kul! Det här är det bästa torrschampot jag har provat. Och jag har inte testat det här, så du får gärna berätta. Nej, men det som är grejen är ju att man hatar ju torrschampo som man inte kan dra händerna igenom sen. Alltså, och det här är liksom, vet du, vi kan testa lite nu för att, vänta, hur är det man gör nu igen? Ja, du ser ju, jag kan liksom, så ska vi se. Så, vänta. Så, nej men alltså det är toppen för att dels älskar jag hallå, vad heter det? Applikatorn. Ja, tack. Det är som en puder. Ja, det är exakt, och det blir noll kladdigt, ni ser ju. Jag kan ju liksom... Och sen så går det vita bort, va? Ja, exakt. Ja, det går helt bort. Lite så exakt. Först, men det du kan få visa här, det är om du har hår eller kropp. Vad smörjer du kroppen med? Eller gör du inte det? Nej. Ja, men då ska vi se. Här tror jag du har något som du har smörjt kroppen med någon gång. Men smörjer folk kroppen varje dag? Nej, det tror jag inte. Jag smörjer mina ben när de ska synas. Där är jag. Ja, och då kan jag tänka mig, för jag såg någon skimrigt där, eller? Exakt. Använder du sånt? Ja, den kan jag gilla, den här från Chanel. Jag har den i liten, det är därför den där inte är så använd. Men sånt gillar jag absolut. Men jag smörjer mig där det syns, där ja. Du håller inte på? Nej, jag håller inte på. Hår då, som sagt, jag visade ju den där. Världens bästa deodorant. Dion. Yes, alltså. Älskar. Den hade jag alltid förut. Vad har du gått över till då? Bioterm. Men det är någon av dem. Ja. Det är väl från samma grupp. Så jag guess att de är ganska lika. Så det är lite lika. Nej, men hår, jag gör ingenting. Alltså, jag har ju tyvärr, eller jag tycker det är tråkigt, jag har ett väldigt platt hår. Så jag duschar och gör ingenting. Jag borstar igenom det. Jo, vänta, Olaplex, vänta här nu. Den. Ja, en leave-in där.
Men det är bra. Vilket unikt tips kände du. Ja. Men jag tänker det är väldigt bra att du har en leave-in. Ja. Tänkte jag med. Ja. Alltså, och sen ändå när vi är på hår. Borste. Världens bästa borste. Ja, alltså, ja. Lär vara liksom så att folk tänker att hur bra kan den vara. Den är fucking... Jag har en lilla också. Någonstans. Den är faktiskt jättebra. Den är toppen. Värd sina... Så du tar i leave-in, du borstar igenom, sen gör du inget? Nej. Du fönar inte, håller inte på? Nej. Lockar inget? Nej. Det fastnar inte. Har du alltid så här då? Alltså det är... Min vanligaste frisyr är ju liksom den här. Så här ser jag ut nästan jämt. Så, jag gör så här. Och så gör vi så. Det enda jag... Skönt, du måste ju ta 1 sekund. Så. Det enda vi gör är att använda det här som Rami har köpt mig. Jag hatar mina bebishår. Så det är sånt där som nog inte är så bra. Men alltså det är ändå, alltså det är inte bra att göra. Nej, hela tiden. Nej. Men det är en bra produkt. Ja, så då bara drar du i den lite. Ja. Men om man tänker i duschen då, är du inte så noga med vad du tar? Nej. Inte shampoo och sånt heller? Nej, tyvärr. Du bara tar det så. Ja, alltså det är också en sån grej jag ofta tänker att jag ska köpa något bra och så gör jag aldrig det. Och så, blir det bara det. Och så får det. du testa massa grejer. Ja, det är väl det. Man blir väl lite bortskämd lat med det. Ja, men det är väl också så när man bara vad har du liksom i allt sånt här då? Du har ju en hel del. Alltså jag vet. Här är liksom sånt som jag vill testa och ska testa. Jag har ju alltid en sån här packad. Som är liksom min resa. Vad fint. Toa. Ja. Men som är liksom, jag ska kunna liksom åka med bara den här. Fast här ligger liksom helt fel grejer nu. Men ni ser, här är liksom, den här gelén älskar jag. Det är från ett franskt apotek. Den är faktiskt toppen. Men sen är det liksom... For your hair. Och så har du lite SPF, där är duktig. Ja, men det tycker jag är överskattat. Jag använder inte det så mycket. Fina jag. Så har du lite såna för om jag mår illa. Ja. ADHD-medicin. Det är mitt rouge som jag älskar. Det är Kajas Dewy Drops. Det är en mascara. Ja, men här har vi så en lite tandtråd, lite grejer. Exakt. Du klarar dig. Ja. När fick du din ADHD-diagnos? För ett år sedan. Tror jag. Så sent ändå? Ja, alltså det har nog varit uppenbart länge. Ja. Men den har liksom inte... Ska jag sitta på toa och prata? Ja, det är ett nytt koncept. Nej, men den har liksom toa. Inte varit till så stort problem. Men när jag började med alla de här olika bolagen och med anställda och ordning och reda behövdes på en ny nivå. Då kände jag, men nu tar vi tag i det här. Och så testade jag gjorde ju jag fick min diagnos och så har jag testat medicin. Nu. Och det har varit bra eller? Det har varit jättebra. Jag absolut tycker att... tar du det hela tiden? Nej, det gör jag inte. Och det tycker jag är bra att man inte heller behöver. Det går ju ut kroppen samma dag. Så jag tar det kanske 3 gånger i veckan nu. När du behöver koncentrera dig? När det verkligen är så här, köttiga 10 timmars pass med mycket så mail och liksom kontrakt och hela den Och då grejen. tycker du att du får effekt att du klarar... Alltså varför jag inte tar den så många dagar i veckan är för att jag vill inte vara på en onaturlig effekt hela tiden. Jag vill känna av när jag är trött. Jag vill ha liksom min fulla aptit, alltså så. Det är därför jag försöker hitta någon balans. Vilket jag tror är det många gör som fel, för man blir så jävla hjälpt av det. Du blir liksom upp en nivå i liksom vidgandet av hjärnan, i koncentrationen av allting. Så det är ju jättelätt att vara så här, jag går på det jämt för det är toppen. Men då har du ingen heller chans att känna när det liksom är... Nej, och sen tappar du väl ändå lite av ditt kreativa kaos. Alltså som kanske är bra, eller? Eller tycker du inte att du gör det? Jag har typ inte riktigt analyserat om jag tror inte det. För mig har det ändå varit bra. Det tycker jag om varför folk slutar. Det är för att de inte alltså kreativiteten blir liksom försvinner. Okay. De blir mer liksom så, mer strukturerade och så, men de har inte det här idéerna. Jo, 100%. Men alltså jag kan hantverksmässigt vet jag inte, har jag inte reflekterat om det är så. Men idémässigt är jag ju liksom ännu öppnare och ännu liksom 100%. Ja, den kanske kan slå olika. Ja, men det är säkert beroende på vad man har för typ av. Alltså, har du det? Nej, jag vet inte. Nej. Jag har aldrig... Min kille tror det. Ja, då har du säkert det. Som alla andra. Det är det mest typiska med ADHD. Vänta, brinner inte dörren upp nu va? Nej. Det är det mest typiska... Nej, jo. Tror jag. Ja, jag gjorde det för jag kände idag. Det är fokus för det här. Nej, du är helt chockad att du är... Nej, jag bara så du kanske ska se över din medicin. Du kanske ska höja dosen. Det vet jag inte vad. Brinner dörren upp! Men det där är bara min personlighet. Här har vi den. Oj. Lukta på den. Så ska jag ta på läppstiften. Jag är riktigt allergisk för vanilj. Men okej, då kommer du inte gilla. Tycker du att jag har mycket dialekt? Jättemycket. Tack. Ja, men den här var trevlig. Visst. Men den är inte så vanlig vanilj. Nej. För att viss vanilj... Ja, men jag håller med dig. Blir åksjuk av vanilj.
gör vi så här. Då vill jag se hur en rutin ser ut. På tal om smink och trender så är den här delen av videon ett samarbete. Och vi ska prata om höstens trender inom smink. Och det vi ser väldigt mycket är de jordnära färgerna, lite det här bruna, en lite brun läpp, brun mascara istället för svart mascara och så vidare. Och det jag tycker är så roligt med just smink och trender, det är att man sällan behöver köpa mycket nya produkter, utan man kan variera med det man redan har och sen så kan man addera någon grej. Kanske en brun mascara istället för en svart, eller en brun kajal istället för en svart och så vidare. Så jag tänkte att ni ska få hänga med när jag gör den här sminkningen som är några av mina favoritprodukter och inspirerad av höstens trender. Vi börjar såklart med att återfukta huden och jag älskar Bioterms Life Plankton Serum för att det verkligen går in på djupet och återfuktar. Sen Kiehl's och den här återfuktande krämen är ju en av mina storfavoriter, även deras mask. Sen den här foundationen från It Cosmetics är min go-to vintertid. För kolla hur fint den här täcker utan att bli torr. Sen använder jag concealer från Lancome för att den är blandad med ett serum, vilket gör den väldigt lätt. Jag älskar också den här bronzern från Lancome för att den smälter in så fint i huden. Den är inte ett puder utan den är någon slags blandning. Sen Armani och deras glowiga kräm som blir som en bronzer och blush i ett. Den här älskar jag verkligen hösttid. Urban Decay och deras ögonskuggor. Här går jag in med en neutral brun för att bara forma ögat. Och sen så går jag in med YSL och en så här brun fin kajal som jag går in. Lägger också lite i vattenlinjen. Sen tar jag en brun mascara från Lancome för att få den här lite naturliga looken i de här jordnära färgerna. Avslutar med YSL och deras bruna lipgloss. Och jag tycker det här är så fint både till vardag och fest. Och alla produkter hittar ni som vanligt länkade här under. Smink är något jag har blivit duktigare på, så du kommer inte bli mer besviken än vad du blev på hudvården. Okej, jag är en blandningsperson. Alltså jag blandar produkter. Ja, här då i alla fall. I love this. Så, de här blandar jag. Ja. Så det är ju då Kaja Dewy Drop. Det är deras senaste, vad heter den? Bare Glow. Och Armanis foundation. Om jag vill vara lite mer täckande. Överlag vill jag ju inte vara täckande. Nej. I don't like. Men du blandar inte ihop de här? Nej, lite olika streck. Eller liksom du blandar dem samtidigt. Det är inte en dag den och... Nej. De ska ihop. Together. Ja. Och då blir det som bäst. Idag. Alltså så här, om jag vill ha jättelite så, då kanske jag bara tar den här. Ja. Absolut. Men är det liksom så full glam, så, som jag så ofta jobbar med. Så ofta du gör det. Så ofta jag gör det själv. Då blandar jag. Ja. Idag har jag blandat. Och idag är full glam. Var det? Alltså, ändå ganska nära. Nej, alltså mitt självförtroende efter det här. Så använder jag de här borstarna från Kaja. Alltså hör du, jag har liksom mitt självförtroende nu kvar. Jag måste få tillbaka det. De här två, det är väl samma, vad heter de, C7 eller något? Kan du hjälpa till här? Hallå? Ja, men det är de här platta. Någon har ju som sagt ätit. Ja, så man ser ju inte det. Här är det något du börjar med. Ja, just det, den glömde jag. Den börjar lite, ja, precis. Den här är otrolig. Alltså Merit. Ja. Lanserades just i Sverige. Ja. Så där då. Då pratar vi klarspråk. Nu jävlar. Efter jag har använt det här så använder jag denna. Ja, Wake Me Up. Wake Me Up. Och den använder jag under ögonen. Är det en concealer? Ja, men det är väl någon sån uppljusande kräm. Ja. Och en annan concealer som jag älskar är från Paco Rabanne. Så den tar jag under ögonen. Den här tar jag i linjerna då. Eller vad man... Linjerna? Nej. Aha. Eller lite så. Inga linjer, men... Jo, lite. Ja, men Rami säger att jag ska ta dem i linjerna, så jag tar dem i linjerna. Den är jättebra. Toppen, Paco Rabanne. Sen älskar jag ju att förstärka mina egna fräknar. Som jag har 5 stycken av. Och då har jag... Du har fräknar? Nej, men jag har några få. Alltså jag har precis fått några. Det kanske är pigmentläckare, jag vet inte. Men jag älskar fräknar. Och nu verkar det som att man får göra det på sig själv även om man inte har. De här beställer jag från Temu. Jaha. Så de... Okej. Där, de är toppen. Det som är, jag älskar applikatorn eller vad det heter. För att man kan liksom få så här. Och sen så får man då ta lite så och så får man dutti. Ser du att jag har det här på mig nu? Ser du? Ja, det ser jag. Alltså det ska bara vara en liten effekt av det. Så använder jag den och det här är så tråkigt för det finns inget brand i Sverige som har de här, för jag har letat. Exakt, som har den applikatorn. Nej, för att Tarte släppte, och jag såg på Vogue den här Get Ready With Me-grejen. Både Hailey Bieber och Sofia Richie hade den här från Tarte. Så jag köpte den från USA. Men inget svenskt brand. Nej, jag vet.
Kajas fräkpenna tycker jag är bra, men det är då bara så ett stift. Så jag brukar gå in med den lite in emellan för att det ska få olika stopp. Men det här är ju trevligt för man bara snabbt duttar. Precis, och sen sudda ut. Så det gör jag ändå ganska ofta. Däremellan kanske jag tar något sånt sprut för att bygga lagren. Någon liten mist. Ja, någon mist. Du tog inte med den? Nej, jag kan hämta Kajas sen. Ja, jag har Kajas, jag har den från Milk, jag har den från, vad heter det, lila märket? Urban Decay? Ja. Krämrouge då. Jag vill ju helst liksom se ut som att jag vill doppa din burk. Är det krämrouge? Ja, det här båda är krämrouge. Jag älskar de här två. Så det här är ju från Mario. Älskar. Det är mitt favorit. Och sen också det från Kaja. Den där har jag aldrig sett från Kaja. Nej, den är skitbra, jättepigmenterad. Och så man måste bara bärig. Exakt. Så den duttar jag på med typ, alltså just det är därför den här är röd, med samma som den här. Just det. Så duttar jag den dutt när jag är liksom krämig så att den åker in. Sen då så älskar jag också All I Am, Amanda Schulmans märke. Och jag älskar deras mascara. Det är många som gör det. Ja, och deras tinted. Ja, och den här är ju för de som inte vet typ, vad ska man säga, som en färgad kräm. Typ, exakt. Men jag brukar bara lägga den som en highlight nästan. Ja, men den är lite så här. Så lite highlightig. Exakt. Ja. Jag lägger den inte hela, jag lägger den typ här. Ja. Sen då går jag över till läpppennor som jag är ju då... Får jag fråga, bronzer är det något du gör? Ja, jag glömde det. Förlåt mig. Har du testat det här märket? Ja. Älskar jag med. Så det är den. Och jag trodde du skulle göra den här Chanel-burken. Så jag glömde ju faktiskt det. Den här går jag in med typ under, jag har lagt rougen lite här och sen lite här. Ja, lite så. Krämar in det också. Nice. Nu är vi på läpparna va? Säg att vi är på läpparna. Alltså allt du ville komma till. Allt jag vill komma till. Ja. Läpp. Varför ligger inte min absoluta favoritprodukt här? Det är ju Kajas, deras lip crayon. Ja, den har jag i alla mina väskor så det är därför. Men ni vet ju vilken det är, Kajas lip crayon. Jag älskar i den bruna, vad heter den? Brown någonting. Men i alla fall, så att läpppennor går varmt här. Antingen då den, lip crayonen, som är ju väldigt så här tjock och krämig som man bara kan dra på. Jag gillar att overlina lite, men har också känt på mig själv att jag får inte ta det för långt. Nej. Det kan jag säga ibland och bara, oj, vad händer? Ja, mustasch. Nej, men vi måste lugna oss lite. Men annars så älskar jag ju deras vanliga. Då har jag Lovisa och, vad fan står det? Colorado. Carola 6. Lovisa och Carola är på bordet här. Och sen är det några från Hermes som jag gillar, det är de. Ja. Och sen har vi en från något annat som jag tror jag köpte typ i så en supermercado. Oui. Men ni ser ju så, jag gillar bäriga bruna toner. Så och sen går jag typ alltid in med läppglans, någon av de två. Och eller kanske man ska säga det här läppbalsamet. Det är inte ett läppstift, det är jättemjukt. Det är från Byredo. Oj, vad fint det var. Ja, det är väldigt nice. Det här gillar jag också. Det är lite ljus. Det här brukar jag faktiskt lägga. Det är från Chanel. Boy. Nej, det är Chanel. Ja, men det är inte boy-färgen. Förlåt. Sandbliss. Ja, men den här har jag inte på läpparna. Den här har jag här för att se lite pigg ut. Oj. Den är väldigt fin. Vilket litet hack. Ja. Och om det är typ så en kväll där jag ska vara lite så snygg. Då tycker jag, okej, det här är kul. Det här är en ögonskugga. Det här är kul. Så spetsar ögonen. Det här är en ögonskugga från Isadora. Ja. Den här köpte jag när jag kanske var 18 första gången. Ja, varenda gång jag har på mig den så frågar någon, bara så att du vet. Sen så slutade de göra den. Då mejlade jag. Så jag fick en box med 10 lådor av, 10 såna här. För att jag vill aldrig leva utan den här. Förstår du? Nu ska jag visa dig. Men då finns den inte längre. Och ingen gör den lika bra. Alltså den finns inte längre. Men alltså förstår du att jag än idag alltid får prata. Men är det den som är slut som du använder? Nej, det är den här. Det är den där. Det är bara den. Det är den då alltså. Ja, men kan du dra den lite bara? Ja, jag måste ha en spegel. Här kan inte jag göra bara så här. Men nu har jag, ser du? Jag är så blind och det är men jag har ju den där motljus hela tiden. Men trust me bara. Sen ser ni? Gör ni? Jag önskar vara en kamera. Sen i alla fall gillar jag att kleta på lite eyeliner. Men inte sådär liksom perfekt och en vinge. Vinge har jag aldrig försökt. Jag kan inte. Hur gör man en vinge? Men du hade ju inte orkat. Det hade Nej, blivit en halva sen hade du varit så. Nej, exakt. Nej, men den gillar jag att smudga in lite. Den här är grön. Just den här kommer från All I Am också. Jag tycker det är kul att testa grejer. Typ som det här är en sån här, också Temu.
Men du har väl sett den här på TikTok? Ja, men det är en sån här lip stain. Ja, funkar inte. Så köp inte den. Nej, det gör den inte. Nej, men den är också köpt på Temu. Ja, men varför ska jag köpa? Ni gör ju inte det i Sverige. Va? Det är klart det finns. Ja, vad är det för skicka någon? länk. Är det en sån där som blir... Som man pilar bort? Ja, som man pilar av. Och jag vill ha effekt. Det finns massa sådana. För nu är det bättre att köpa en hennapenna istället. Ja, vi ser vad som kommer med det. Här har du världens dyraste läppstift. Ja. Ni vet att det är det? Det jag vet. Det är faktiskt på riktigt. Världens dyraste läppstift. Det är jättefint. Alltså, jag har... Louis Vuitton. Ja, exakt. Säger man så? Ja, Louis Vuitton. Louis Vuitton. Om du inte fick saker, vad skulle du köpa? Ja, men då skulle jag hålla det enkelt. Jag tycker inte att det är liksom... Då blir det Zalora typ. Ja, eller nej, men Kaja. Vad har vi mer som är liksom i bra budget? Mario är ju inte så dyrt. Nej, men det kan man ändå unna sig. Det kan man unna sig, exakt. Ja. Men jag tror jag så här, du hade ju inte köpt det där läppstiftet, eller? Nej, men det hade jag inte. Nej. Det hade jag kanske inte. Eller alltså, det beror ju på. Jo, men det kanske jag hade. Jag vet inte. För du är också en sån galen person. Så du hade ju kunnat så sparat ihop och köpt det för... Vet du en mascara jag såg du hade där inne? Nej. Det är den här Prada-mascaran. Ja. Den tyckte jag var otrolig. Ja, den är jättebra. Det trodde inte jag. Nej. För ofta, också lyxbrands kan ofta vara så här, de gör smink och sånt och det är så här, det är exakt. Okay. Men den var riktigt bra. Och jag måste säga det hela, för jag var på en middag där hon makeupartisten som har tagit fram det, hade typ så en lektion med oss. Och hela serien verkar jävligt bra. Ja, jag blev riktigt imponerad. Verkligen, jag med. För du tar ju, eller jag ser dig i alla fall som att du tar mycket modebilder såklart. Men är du väldigt aesthetic om du skulle göra någonting med det här också? Alltså i form av... Gör du reklam och sånt med smink? Det gör jag. Och är det alltid väldigt... Alltså det går i samma liksom, linje med det allt annat jag gör. Man har ju sin... Eller för mig så jag har ju min estetik, mitt sätt att göra det på. Så absolut. Har du stora krav på dig själv? Nej, inte jätte. Men jag är ju liksom... Just den delen ni ser, eller folk ser, det är också min expertis. Alltså... Eller så expertis, men det är det jag liksom jobbar med, det som jag är bra på, förstår du? Så för mig är det liksom... Men får du prestationsångest i... Du får inte det? Nej. Du mår aldrig dåligt över typ så... Hur då? Berätta, vad är receptet? Alltså receptet är nog... trygg anknytning, tack mamma och pappa. Alltså verkligen. Jag har aldrig haft liksom jättehög press på mig på det sättet. Och mina föräldrar själva varit förebilder och bara så här. Vi alla vet vad som är viktigt egentligen. Sen kan man tycka att saker är jättekul eller man kan liksom snöa in sig på någonting eller så. Men vad är liksom... Du vet, jag har det inom mig vad jag känner så här, det här är på riktigt, det här är viktigt. Sen är det ju skitlätt att så här, segla iväg. Självklart åker jag i Paris i 10 dagar. Självklart tar jag också in och liksom kan få tankar som är så här, nu fick inte jag den här visningen eller liksom, men jag är ganska bra på att ha liksom det snacket med mig själv och snabbt komma bort från det och bara fokusera på så här. Men jag jobbar mycket med så här tacksamhet och alltså för mig, jag har ju liksom försökt skapa en vardag där jag mår jättebra för att jag gör exakt det jag vill. Och jag behöver inte, det är kanske mer det att jag håller väldigt hårt i så här, vilka typ av uppdrag jag gör. Jag är liksom, jag är inte, för mig är inte det viktigt att vara alla till lags hela tiden när man tänker på jobbmässigt, utan jag är okej med att hamna i en skarp dialog med en kund för att jag inte håller med. Alltså jag viker mig inte så lätt med saker som jag själv känner, så här, men här är min gräns eller så här, det här är, och det är en sån, i alla fall när det kommer till jobb, som gör att jag inte blir så liksom, uttröttad tror jag. Men är du en ångestfri person i övrigt? Alltså inte helt ångestfri är jag inte, absolut, det är väl ingen, men jag har inte en ångestproblematik så. Men jag är också väldigt bra på att prata om allt jag känner. Jag har många nära vänner som vi har liksom en nära relation där vi bara pratar om allt. Och fan vad jag är för det, alltså verkligen. Det är väl det. Men känner du aldrig liksom med sociala medier, stylistjobb och allting att du är rädd för det här? Det känns som många är rädda att man blir utbytt. Att så här, allting går så snabbt. Sen kommer någon ny som är skitduktig på det här. Ja, alltså det är ju liksom cyklarna som går. Och där är jag nog mer så här, okej, men vad... Absolut, för det kommer just influenceryrket, det kommer så mycket unga, nya, duktiga. Men det är också så det ska vara. Och då kanske jag kan mer gå till en annan inriktning. Jag kanske vill sitta mer i styrelser framöver eller ha en annan typ av liksom åtaganden. Jag älskar att hosta event, göra lite tyngre samarbeten, jobba liksom många nedslag med ett och samma brand. Och jag har ju jobbat strategiskt jättehårt. Jag har ju min agentur och liksom har min agent Alicia och mitt team Jessica, Alicia och Eve som vi jobbar ju med hela allt jag gör inom sociala medier. Också att ha ett team och bestämma så här, vart ska vi? Det är jätteviktigt. Det gör ju också att jag är på en plats idag som jag vill vara på. Så det är inte heller bara så att jag har hamnat någonstans för att alltså, det har krävts jättemycket jobb.
Vad drivs du mest av? Pengar eller framgång eller bara... Alltså jag är ju business-minded som fan, så jag ska absolut inte sticka under stolen med att jag drivs av pengar. Alltså att det ska vara att man har en välfungerande business. Jag har varit egen sedan jag var 18. Alltså, så det är absolut en stor del. Men det är ju också jättepassionerat drivet. Annars hade jag aldrig hållit på med produktion och styling. Det finns liksom inte, om vi nu ska prata pengar så finns det inte, det är inte därför man jobbar med produktion. Nej. Sen tycker jag, både jag och Rami tycker det är skitkul att vara så här. Men vilka mediedelar kan vi gå in i? Hur kan vi få det här att växa? Ja, på massa olika sätt. Vem var du liksom i skolan? Alltså hur var du när du var yngre? Alltså hur fan var jag? Alltså kompisar och vänner har alltid varit så viktigt för mig. Jag har lagt mycket av alltid varit social och så? Ja, alltid varit social, exakt. Haft en så här, jag tror att det som har varit genomgående för mig är att folk runt om mig har varit så här, men hur orkar du? För jag har liksom alltid orkat med mycket. Och det tror jag är en del av min diagnos. Absolut, så jag var liksom som jag är nu. Jag tycker att Evelyn då som jobbar med mig, jag kan känna igen mig mycket i henne när jag var ung. Hon är liksom så här, en frisk fläkt, glad ofta, skrattar högt, alltså sådär. Och sen har jag alltid haft nära till mina känslor, alltså så, jag skrattar högt, gråter mycket, pratar brett, alltså så. Det är mycket liksom. Ja, exakt. Och då i skolan så var du center of attention eller? Alltså inte, nej. Ja, lite, men jag tror att jag var i ett tjejgäng där vi alla var garviga, alltså, obrydda på ett sätt, som vi skötte skolan men inte liksom tippelitopp, älskade att prata. Alltså, när mamma och pappa hade de här utvecklingssamtalen, du vet, som man hade, eller när vi kom på dem, då var alla lärare så, hon är så snäll men hon pratar mycket och har svårt för koncentrationen. Alltså, så det är typ det, snäll och fortfarande och okoncentrerad. Ja. Och här samma sitter lika. Vi x antal år senare. Ja. Okej, det här är vårt sista segment. Ja. Du har förvalt 3 favoriter. 4 tog du. Ja. Det var för att du valde bara smink. Ja, just det. Nu får du ta något just annat det, också. Ja. Och jag har valt 3 grejer som jag ska testa. Ja. Kan inte du gå igenom dina? Okej, så mina då är ju, doft är ju viktigt för mig, va? Och det är ju den här Vanilla Antiqua från Byredo. Du gillade ju inte vanilj och då var du lite skeptisk, men sen luktade du och bara okej. Men det här är en riktigt bra vanilj. Den är liksom sexig, tung men ändå så men ändå mjuk vanilj. Gillade den. Älskar. Ja, sen är det ju då den som vi inte hittade innan i min, men den här ligger alltså på riktigt en i varje väska. Och det där måste Kajas vara den mörkaste. Velvet Brown. Velvet Brown. Alltså, fy fan vilken otrolig produkt. Kör du över hela läppen? Nej. Sidorna liksom runt bara. Exakt, så jag kör den har ju liksom ett tjockt stift, men var den nästan slut. Men jag kör den där och så alltså, smudgar den lite och sen så har jag deras läppglans på bara. Men den är toppen. Så den, absolut. Och sen är det mitt krämråd från Mario. Det är otroligt. Det är liksom 3D. Vad är det för färg? Ser du det? Vet du vad den heter? Vad lätt. Men jag vet att när jag skulle köpa den här igen så hade jag samma problem att jag inte kunde se vad den heter. Man såg väldigt tydligt på hemsidan. Exakt, den är ju den som är verkligen är berry. Och sen är det då Kajas Dewy Drops. Alltså om jag bara skulle få välja en foundation-aktig produkt, då klarar jag mig på den här. Alltså jag älskar den. Den gör också det här glowet, är lätt, täcker inte för mycket. 30W när jag liksom efter sommaren typ, när jag är brun, annars så 20W. Ja, så det var mina. Vad har du valt? Då blev ju jag lite fäst vid det här torrschampot i den här puderformen. Så det här ska jag absolut testa. Ser så fram emot träffa henne också. Jag har aldrig träffat henne, jag bara skriver med henne på Instagram. Den här Prada-krämen är ju liksom säkert för dyr. Men konsistensen var något annat. Den är sjuk. Det är liksom som en tjock kräm fast den var lätt. Exakt. Den var väldigt trevlig. Och sen det här då. Är det som ett lipbalm? Det är det, exakt. Men med ganska mycket färg. Från Byredo, eller hur? Har du testat Byredo smink överlag? Nej, jag har inte det. Alltså, det är på riktigt bra. Det är jättebra. Skitkul. Du, tack snälla att vi fick komma hit. Att du lagade liksom bullar. Som du inte åt. Men det var jättemysigt att ha dig här. Gud vad trevligt att ha varit. Jättetrevligt. Ja, så himla mysigt. Och tack alla ni som har tittat. Ses så snart igen. Hejdå!